Välkomna till Frysen Airsoft! Julen närmar sig med stormsteg. Och det här firar vi med att installera julgranen. Vi har byggt om butiken. Som ni ser så har vi fått upp vår mediavägg. Vi har fyllt på med vapenväskorna som vanligt. Men vi har också fyllt på vår combat gear-sektion. Här kan ni se tomtens väst. En målväst i tan. Där har han alltid kört sina 72. Det var Rickard som tipsade honom om. Skitbra väst. Hur som helst. Vår vapenväg har ni sett förr. Fast den ser lite coolare ut nu. Det är lite nyare. Vi har alla modeller hemma som ni ser. Det är Kalashnikovs och det är Augar och det är MP5er och det är Barrett, hela baletten. Vi har också en stor, fet pistol, monter, disk som är på väg in här där alla pistolerna kommer att ligga uppradade. Det jag försöker säga är i alla fall, god jul mina vänner. Behöver ni några produkter eller varor, kontakta oss via mail eller telefon så ska vi hjälpa er. Ha en god jul. Tack.